Ja. Hej. Ikväll så tänkte jag mig en gammal boda polska. Som jag har lärt mig av Johnny Soling. Och han lärde sig den av Paul Olle. Johnny kallar den här för polska från gränden. Och Paul Olle lite mer dialektalt så där då. Gränder polska. Polska från gränden. Och gränden det är alltså en liten del av Boda. Boda utanför Rättvik alltså. Är det något mer man kan behöva säga? Jo, men den går i G-dur första reprisen och D-dur andra reprisen. Och låtar som har den uppbyggnaden, det blir alltid att man slutar med första reprisen. För D-dur-ackordet då som det slutar med leder, alltså särskilt fisset i D-dur-ackordet leder väldigt starkt till G-et i G-dur-ackordet. Så det känns onaturligt att sluta där utan, nej, vi går tillbaks till första reprisen. Okej. Okay. Och jag gör som jag brukar, jag spelar låten en gång och sen tar jag ner det sakta och försöker att spela likadant som jag gjorde nyss då. Och så tar jag hoppan med tempo igen. Jag vet att det går att knappa så att man får det i olika hastigheter. Men om jag spelar sakta och sen knappar du ner till halva hastigheten, då får du det jättesakta. Så då får du med alla detaljer. Så att jag håller fast vid den taktiken. Så att jag är lite känslig. Okej, sakta. G-dur först.
Mm. Ungefär så. Då tar vi åttan i tempo igen och ja, ursäkta att jag petar mig i näsan. Jag har varit förkyld så att jag tror att hartsdammet påverkar mig lite grann. Men okej. Okay. Den här den är ju vacker i sig, men jag tror ändå att den ska gå i ett visst tempo. Ja, nu kommer jag på en dum grej. Jag måste berätta. Det finns någon som har räknat ut när Boda polskan kommer att stanna. Och det är beräknat utifrån dansares önskan att man ska som spelman spela saktare. Och det är väl någon slags balansakt i det här då, som de tycker är väldigt utmanande och spännande. Så att ju saktare de får dansa, desto roligare tycker de att det är. Men då går det ju att lägga upp en ekvation på det där då och få fram ett årtal när Bodapolskan står still. Jag kommer inte ihåg vem som gjorde det, jag kommer inte ihåg vilket årtal den skulle stanna. Men om man lyssnar på gamla inspelningar så spelar de ofta fartigare. Det är mer ös. Mindre vackert och mer ös. Så vi tar en, jag ska försöka återskapa ett Boda-tempo från, vad ska vi gissa på, 50-talet eller något sånt där. Tack för idag. Vi ses när vi råkas.